glad och välkommen till en video. Jag tror jag hade sänd min kamera där. Som ni såg kom jag nyss hem ifrån Felicia. Om ni såg vloggen igår så åkte jag över till henne och skulle överraska henne på den kvällen. Och nu åkte jag hem, klockan är 1. Nu ska jag duscha och byta om för jag känner mig asig. Och för mig brukar det gå rätt fort liksom. Alltså det är bara att snurra kameran så är det klart. Det är någonting magiskt med den här kameran. Men det är fan nice. Klockan är fan 3. Jag är på väg upp och ska käka frukost. Vad fan är fel? Jag är en hungrig pojke, okej? Den här filuren är i alla fall på väg nu, Samuel. Alltså jag har gjort ett samarbete med de här förut på Instagram, men jag lovar jag fortfarande inte så här samarbete med dem. Men holy fuck vad god den här är. Ser hur den ser ut nu. Så här ser den ut när den har kommit ut ur ugnen. Och så bara schmack. Och så har den pizza hamburgare. Jajamän. Dr. Edgar, om ni vill bli liksom min lifetime sponsor av pizzor, alltså det, jag är helt på liksom. Det var nyss någon som knackade på min dörr, jag tror han vill dö. Ja, du utanför. Du kommer dö. Oh. Samuel, har du snott min fucking plånbok igen? Vad ska jag filma för någonting? Nej men nu har Samuel kommit hit och han har inte käkat någon lunch. Det står ett glas här. Men då har vi något fan som bara, här, varsågod, du får ett jävla glas. Litt i alla fall. Du som gav mig det här glaset, kingen är du. By the way, min adress är Stormarknadsgatan 42, så kom gärna dit och ge mig godis typ. Nej okej, legit inte min adress, så gå inte dit och terrorisera honom. Han är säkert asskön, han som bor där. Men det är inte jag. Bira, bira, bira! Han låg så här. Bira, bira, bira! Bärs, nej. Nu har vi anlänt till vår favoritpizzeria i hela världen. Den heter Integrale. Litt. Bor ni i Täby, åk hit ifrån Litt. Betygsätt denna kebabrulle. Hur många kebaber? 8. 8 kebaber av 10. Nej men fan vad nice. Samuel? Nej men, vad gör? Nej, nej. Bam. Bam. Put out the key. And, på väg till Täby centrum här då. Jag vet inte vad vi ska göra, men det var så när vi skulle hem. Jag bara, ej, ska vi till Täby centrum? Han bara, ej, vi ska till Täby centrum. Så då, jag bara, ej, vi åker till Täby centrum. Och nu är det här, vad ska jag göra? Nej, nej, du fuskar. Men de som bor i deras hus, det är så här skitskillar. Random fråga, för jag har ju sagt förut att jag vill börja göra modegrejer på kanalen. By the way, dagens outfit, sick, sick, sick. Men, jag tänker så här. Vad vill ni se för videos? För jag vet att ni vill se modevideos, men jag vet inte vad ni vill se för videos. Så om ni har idéer för sånt, kommentera gärna. Tack för fan. Jag är väldigt sugen på att köpa halsband, så jag funderar på att ta någon av de här. Så jag ska fråga och se hur det ser ut. För Samuel har en jävla King Kong chain här. Men den är guld, jävla silver. Jag ska se vad jag kan hitta. Så det känns som att det är redstone-biten och nej. Jag köpte faktiskt en kedja nu. Så det är en tunn silverkedja. Den var inte så dyr, den kostade 430 jämfört med den bredvid som kostade 1000. Jag tycker inte det är så jävla mycket, ni kanske tycker det. Men i alla fall, den är jävligt nice. Man ser den inte så bra i den här skjortan. Kanske egentligen borde haft en t-shirt. Men jag visar bättre när jag kommer hem. Men det är i alla fall jag köpt nu, så det är nice. Två. Nu är vi hemma då, jag har bytt tröja. Så här ser min kedja ut. Jävligt jävlig. Jag tycker den är trevlig. Jag efterlyser min rosa hoodie. Inte hittat den på ett tag. Om någon hittar min rosa hoodie, skriv till mig på DM. Tack som fan. Boys and girls. Nej just det, skål heter ni. Om ni är intresserade av liksom musikproduktion vet ni förmodligen vad det här är. En Akai MPK Mini MK2. Jag har ju en sån här just nu, där jag brukar sitta och göra mina beats på. Den har så här en pad då. Men det här är då liksom en perfekt kompis till den. Ett piano där du kan göra liksom melodier och grejer. Så det här vill jag faktiskt dra och köpa. Det kostar 1k, vilket är liksom, det är en ganska bra investering. För alltså jag håller på med sånt här hela tiden, jag älskar musik och produktion så. Den är på 4Sound och 4Sound är typ så här 5 minuter härifrån. Så vi ses där. 4Sound, let's go. Lördag. Nej. Vänta, vad är klockan? 18. De stängde för en kvart sen. Fuck, kolla, 18:15. Nej. Ja, men det var ju trevligt. Då gick ju inte det då. Jävligt nice, så att säga. Nu åker vi till ICA då. Vi ses där. Nu är vi här på ICA. Fuck yeah. Och pappa ringde nyss och sa att det var mat, så vi har lite bråttom. Nej, pappa också. Det är bra. Ta något då. Men du är min bästa vän, du ska gissa lite jävla. Du borde känna mig. Så jävla hårt. Nu vet ni hur tajta jag och Samuel är. Jag vet hans fucking favoritfestis. Wow. Så att vi inte kunde köpa den där.
Men Sam, jag fick en festis. Nej men, shwoop-di-doo, vi ska till Ängsholmsbadet. Nej men vi tänkte bada i poolen, men den är kall och det är inte så nice. Så då tänkte vi, men det är lika värt att dra till en sjö som är lika varm, där det är fett nice. Så vi sticker, vi ska bara byta om. Lukta Hugo. Tycker min parfym lite gott? Men lukta Hugo. Den här var skitjävla dyr så du får fan tycka om den. Lukta Hugo. Nu går vi alltså runt här i badbyxor och det är kallt som en loppa. Okej, okay, vi går fram till Ängsholms badplats och så glömde vi handdukar. Nu ska vi vänta det. Ja. Ja, jävligt lyckat. Jättelyckat. Så där, då switchar vi över till min GoPro. Så jag är upp och ner, nu är jag åt rätt håll, kär. Ska vi se här? Ska vi se här? Okej, men då är vi klara med det. Då drar vi hem då. Okej, Samuel, vad gör vi nu då? Men du först då? Nej, vi gör så här. Den som har mest subs på YouTube, den får hoppa sist. Bra. Annars puttar det jävla. Och du tänkte att vi ska ta oss ut till det där jävla hopptornet, eller? Det är fan 15 mil dit. Alltså, du är king. Du är king nu. Nej, nej, nej! 1, 2, 3. Blöta, jävla, äckliga, äckeljävlar i en bil och vi ska åka hem. Planen lyder så här, vi ska till ICA nu och köpa godis och så här nice chill snacks. Och sen tänkte vi dra upp på ett tak faktiskt. Abbe, det är, vi kopierar inte Abbe. Vem fan är Abbe? Jag har inte hört, vem är Abbe? Vad fan sa du, varför sa du det för? Jättekonstigt att han bara sa Abbe sådär helt, alltså, jag, det här är, nej, alltså Abbe. Det är det, man, det är det. Så, ja, känner som att Sightrose och välkommen till ICA Stopp. Bra fokus. Känner som att Sightrose, välkommen till ICA Stopp. Här brukar jag hänga med mina bros. Bland annat Fizzy Pop, han är fan skön. Fizzy Pop, det är min bro. Sen har vi Pim. Och så är det chill, han snackar inte så mycket, men han är söt. Nu då läget här, vi ska försöka ta oss upp här på något sätt och sitta och chilla och käka vårt godis. Problemet är så här, vi har ingen ryggsäck med oss. Vi har allt vårt skit i våra sätt. Vi måste nästan typ det. Tja, du. Tja. Det borde ljus i fönstret. Vi sticker alltid till ett annat ställe, för utsikten där uppe var inte så litt. Så vi går till ett annat ställe. Efter typ en timmes letande och försök har vi lyckats äntligen hitta ett tak. Så nu sitter vi här uppe och vi ska bara chilla galet, käka godis och bara snacka om livet. Jävligt mysigt faktiskt. Det mest sjuka och random grejen hände precis nyss. Jag fick en random swish av någon och bara, ej, vad fan är det här? Och så är det från Johan, alltså El Chili, som har skrivit 300 spänn, bara fire this track boy. Man bara, okej, okay, nice. Så ja, det var ju en liten sån nice överraskning så här på fredagskvisten, även fast det är måndag.
Som sitter och fanboyar över min kanal, han är fett kär i mig. Men ja, jag tror jag avslutar videon här, så jag hoppas verkligen att jag tyckte om den. Jag tyckte om att spela in den som fan. Nej, men så ses vi nästa video. Ha det så jättebra. Och hejdå.